hem till en person som jobbar som artist. Hon har en otroligt färgstark och härlig stil. Och hon jobbar även med sina sociala medier. Häng med upp nu till Andrea Hegard. Då plingar vi på tycker jag. Det är så läskigt med såna här när man inte vet om det plingar. Ja, någon kommer. Hej! Man är lite nervös. Ja, och sen kameran direkt. Wow, vad trevligt. Kom in, kom in. Hej på dig! Är du jättegammal? Vad fin du är! Hallå! Gud vad kul. Alltså, jag vill att du visar oss runt. Ja, för att det här ser välkommen. helt otroligt. Välkommen. Ja. Hur länge har ni bott här? Vi har snart bott här ett år. Vi renoverade det, men ganska snabbt. Alltså typ på 3 månader. Vi gjorde liksom egentligen typ vad man kallar en facelift. Vi flyttade inte så mycket. Vi la till en dörr där så att River skulle ha ett rum. Så ja, det har nu blivit ett lekrum och alltså, så sover han där uppe. Men vi började med att han skulle sova där och vi skulle sova där. Nu sover vi där uppe. Allt har ändrats. Ja, du vet. Men ni liksom rev inte ut så mycket utan ni mer gjorde det finare. Och så tror man alltid att det ska vara på ett sätt. Så bor man här och så lever man in sig så bara nej, vi var flyttar bodde dit. ni innan? Då hyrde vi, för vi kom ju från London. Och så visste vi liksom inte hur länge vi skulle bo i Sverige eller vad vi skulle göra om det funkade och sånt. Så vi hyrde lägenhet ett tag och då hyrde vi också på, vi är olika, så hyrde vi i slutet på Odengatan, Odenplan. Men det här ser ju också otroligt ut. Ja, så det här blev jättekul när vi äntligen fick liksom hitta något eget och sätta vårt eget spår, vad heter det? Ja, prägel. Präg på det. Jag är norsk, det är därför jag blandar jättemycket. Ja, men det gillar jag älskar norska. Hur länge sedan är du flyttade från Norge? Det är många år sedan, för jag växte upp i Frankrike, i Monaco, och så flyttade jag lite till Norge i typ 2-3 år. Sen drog jag till England, bodde där typ 14 år. Så engelska är mitt första språk. För jag gick på internationell skola i Frankrike också. Sen kom jag hit för typ 8 år sedan. Vad gjorde att du blev i Sverige? Bra fråga. Alltså min man är ju uppväxt här. Och så hade jag, alltså vi hade ju varit gifta nu har vi varit gifta i 11 år. Vi bodde i London så många år, vi var lite trötta på det livet och det var kul med förändring. Och då var det så här, Norge eller Stockholm och då... Men gud, du kan ju också switcha om helt till svenska nu. Ja, jag tror det. Ja, det kan det. Jag tror det. Jag blir helt förvirrad. Men jag blir alltid, när jag är lite nervös, då blir jag lite språkförvirrad. Så då kan det komma... Nu kommer det bli så. Ja, nu kommer det så här lite franska. exakt, jättekonstiga ord. Och det är alltid så här, men det lägger sig. Jag tänkte först fråga om det var norrländsk. Ja, det är vissa bara, är du från Australien? Alltså jag bara, nej, it's a mix. It's a mix. Okej, vi börjar här i köket då. Yes, okej. Har ni gjort om någonting här? Ny marmor, nya luckor, nytt allt. Men allting var egentligen som det stod liksom. Men vi la på det här, nytt sånt. Det är en otroligt unik lägenhet känns det som. Den är väldigt... Alltså vad fin den är med liksom alla de här grejerna. Jag älskar den energin och att det var liksom lite olika strukturer. Jag älskar ju sånt här och olika grejer. Alltså, Kommer ni bli kvar i Sverige tror du? Ja. Ja, det är så. Ja. Alltså jag älskar Sverige. Jag tycker det är världens trevligaste. Stockholm är otroligt. Vart gifte ni er? Vi gifte oss, mina föräldrar har en gård i Värmland där de bor nu, weirdly enough. Så är de också i Sverige. Man bara, så de bor, det är då 3 timmar från Oslo och 3 timmar från Stockholm. Så att för dem är det ganska nice, då kan de liksom, där gifte vi oss, det var det frågan var. Vi gjorde det på ett vinterbröllop, så det var jättemysigt. Hur länge har ni varit tillsammans? Vi hade varit, det var jättesnabbt. Vi hade ju känt varandra, vi var bästa vänner i typ 10 år. Så gick det plötsligt över till att vi blev ihop på typ 3 månader. Och så då friade han. Och så gifte vi oss på 6 månader. Så det gick jättefort. Så vad sa du, ni har varit gifta 11 år? Nu har vi varit gifta 11 år. Och det är så sjukt, jag fattar inte. Alltså, jag kan Hur gammal inte förstå. är du? Jag är 39. Men det var ju ändå tidigt då som ni ändå gifte. Okej, får jag kolla in i din kyl? Ja, det är ju ett stående segment som jag älskar. Yes. En dubbelkyl. Ja. Här
lagar ni inte mycket mat eller? Vi gör faktiskt gör ni det, men vi brukar... inte. Jo, vi gör faktiskt det, men vi är sådana som inte är så duktiga på att storhandla. Vi typ köper på dagen. Så att det är alltid någon som bara, vad ska vi äta till middag? och och då handlar jag. Eller han. Eller Och sen vem har som, ni ett barn. Vi har ett barn, River. Han är 4. Och, Då har han bott i Sverige hela tiden? Han har alltid bott i Sverige. Ja. Men han går på den internationella skolan, så han pratar ju engelska. Pratar ni engelska hemma? Blandat, för han blandar ju svenska och engelska. Så att det det. blir väldigt blandat, men det är kul. Han har inga problem med att switcha. Och sen förstår han ju Men fattar han vad som är vad? Absolut, han bara, det språket som Momo och Besse, det är de pratar norska. Då säger han det språket, eller det vi pratar hemma, det är svenska eller engelska på skolan. Så han fattar allt. Det är sån lyx att få så. Ja. Vad finns alltid i din kyl då? Kefir. Det är för att jag är på antibiotika. Opererade visdomstanden för en vecka sedan. Jätteont, fortfarande svullen. Jag har haft jättemycket problem med tänderna. Så mycket antibiotika, det är andra operationen här, alltså så mycket smärtor. Så det har jag typ alltid. Ja, kokosvatten, alltid. Ägg. Jag brukar alltid laga pannkakor till River på morgonen och ägg till mig. Och jag älskar kokos. Den där är otrolig. Ja, den är så god. Med manuka-honung. Kvar, det här försöker... Vad är det där? Alltså, bone broth. Ja, jag är köpa? då väldigt inne i hälsa. Att du är Ja, alltså älskar. Oj, det här är så spännande. Hur tar du det här? Det dricker jag på morgonen. Du kokar det och så tar jag jag dricker det som liksom en varm te. Men det är jättebra för magen. Smakar det lite... Smakar typ som kycklingsoppa, som vad heter det? Buljong. Ja, exakt. Buljong. Ja, men lite buljong. Exakt. Så köper man dem och det är liksom superbra. Det är inte alltid jag gör det, men speciellt om jag typ känner mig lite sjuk eller känner att nu behöver jag liksom extra immunförsvar och sånt. Massa. Och det gör jag ju nu. För att, så att för antibiotikan och det. Så jag verkligen försöker hålla på med allt jag kan för att må bra. Kul. Mycket så här mjölksyratabletter, NAD, det skulle vara jättebra. Den här är helt otrolig, glutathion. Om du ska dricka alkohol. Nej. Jo, 2 sprut på dagen innan och 2 sprut på morgonen. Alltså du blir inte bakis. Va? Ja, den är sjuk. Var köper man det här? Örtgubben. Alltså den är helt otrolig. Va? Det här kommer jag köpa. Alltså den är sjuk. Den är sjuk. Så det hjälper till liksom med någonting. Men det här tycker jag också är trevligt. Den har jag inte börjat med, men den har jag hört... Alltså det här märket ska vara jättebra. NAD plus ska ju vara otroligt. Det ska ju göra dig yngre. I haven't tried yet, men let's go! Ja, alltså. Nu kan det bara bli bättre känner jag. Exakt. Men gud vad roligt, du har så mycket sköja grejer här. Ja, och så olika typer av kokosvatten. Besatta kokosvatten. Hydrate. Har du alltid varit inne och liksom gillat sådana saker? Ja, jag har ju alltid det, men det blev väl mer efter jag fick barn. För då blev jag väldigt sjuk efter födseln. Då fick jag så här, blodförgiftning och åkte in på sjukhus. Låg där första veckan med så här, mastit, vad heter det? Akut mastit. Du vet när du får bakterier in i bröstet. Och jag fattade inte vad det var, men då blev ju mitt immunförsvar helt fucked. Så att efter det var jag så nedbruten. Nummer 1 har man de här hormonerna, mammahormonerna. Du är helt all over the place. Så jag var så här, jag blev sjuk efter sjuk och då var jag så här, vet du vad, jag vill må bra. Jag vill få mitt immunförsvar back liksom. Så då typ har jag börjat verkligen så här försöka leva bra. Men alltså jag är ju också, alltså jag har ju mina dagar vart det blir McDonalds och massa alkohol. Och liksom. Alltså jag är inte... jag lever, men jag försöker. Har du någon mer sådana grejer som jag har väldigt mycket. Welcome to the pharmacy. Jag har jättemycket sånt här. Ja, vi kan ju, alltså de här, det var ju de som väldigt många pratar om. De här från, vad heter hon? Ja, vem är det nu då? Ja. Är det Courtney? Det är Courtney. De köpte jag ju i LA, men jag tycker typ de har ganska mycket socker i sig. Så att jag tar inte dem. De är ju mer cute än vad de är liksom. Eller hur? Så jag tar liksom inte dem, men de är bra. Nej, eller hur? Lämme. Men örtgubbenmässigt då har jag ju jättemycket. Den här tycker jag är jättebra. Är du stammis hos Oh my god, jag är där alltså pinsamt mycket. De känner ju mig. Ja, de gör det. Hej, hur mår du? Den här tycker jag är jättebra. Är det något för inflammation eller vad? Ja. Och nej, men det är ett proteinpulver plus massa enzymer och vitaminer och mineraler. Alltså det är så här. Så att liksom när du kör den så får du i dig väldigt mycket.
Om du inte är så duktig på att ta massa grejer. Och blandar du det där med vatten. Eller med en smoothie eller med vad som helst. Liksom. Det är som ett proteinpulver plus massa gott. Gott, healthy. Nej, men den tycker jag är väldigt bra om man liksom bara behöver allting i en. Aminosyror. Det är väldigt bra. Tränar du mycket eller? Ja. Väldigt mycket. Det gör det. Ja, men nu har jag inte kunnat göra typ det här halvåret av och på för att jag liksom har fått massa så här muskelspänningar från de här jävla tänderna. Så det har varit jobbigt, men jag brukar träna så mycket jag kan. Vad tränar du? B-core älskar jag och springer och yoga. Så någonting varje dag? Typ. Nej, då blir jag väldigt trött. Men alltså jag 4-5 gånger i veckan. Reser ni mycket? För jag ser mycket... Vi gör faktiskt det. Jag ser mycket Air One och annat. Ja, men vi var i LA nu i en månad. Ja, ni var det. Då, magnesium jätteviktigt. Sakro B, ett probiotika också för magen. Alltså superbra. Jag rekommenderar verkligen det. Men hur blir det inte för mycket? Alltså, nej, hur vet du vad du ska ta? Det. Du måste ju faktiskt pausa vissa grejer ibland. Och veta liksom så här, man vet väl lite så här, om jag ska nu operera min visdomstand så läser jag så här, då är bromelain bra, då är B-vitamin bra, zink för att bygga liksom. Så jag läser mycket, jag är jätteintresserad. Och så pausar man då det andra eller liksom, alltså, så att det är lite elaborering. Är det något du kör alltid, varje liksom? Ja, jag är väldigt into mushrooms, alltså adaptogens, lion's mane cordyceps. Älskar det. Väldigt inte det. Det tar jag i kaffen liksom. Q10, jättebra för hjärnan och nervsystemet med B-vitamin. Och hålla en yang på något sätt också. Är det? Ja, det har jag hört. Oreganoolja är ju jättebra så fort du känner dig sjuk. Alltså om du känner någonting i så här lungorna eller halsen så rekommenderar jag det. Oj, vad jättebra. Alltså jag älskar att du har ett litet farm. Ja, jag älskar det. Bromelain, ett matsmältningsenzym som jag tycker är superbra också. Äter du det efter måltid eller? Innan. Men det får du också bara ta typ i omgångar. Du ska inte ta det hela tiden. Nej. För det är också jätteantiinflammatoriskt. Så det är liksom superbra att ta. Ja, men när man kanske känner att det är lite... Allt handlar om att vara antiinflammatorisk. Alltså inte ha inflammation. Nej, jag har haft så jäkla mycket inflammation i... Men är du duktig då på att inte liksom äta så mycket socker? Ja. Alltså jag mår för dåligt om jag har en sån dag, vilket jag har. Alltså jag känner mig, jag blir så tung, jag får ett tungt huvud. Alltså, så att jag försöker verkligen äta så att jag mår bra. Den här ska vara jättebra 5-HTP om du vill vara lite gladare. Alltså mera serotoniner. Oj! Väldigt bra, den finns inte i Sverige. Jag bara häll i mig. Den är bra. Oj, det är spännande. Ja, det är massa gott här. Ja, det är massa gött. Om man ska då dricka lite vin. Aktiv kol. Och den där. Och den där. Let's go. Detox. Alltså få innan eller efter? Innan och efter. Alltså jag måste börja med. Ja, för det är ju det. Ja. Toxinerna måste ut. Och då mår man mycket bättre. Och sen har du lite ashwagandha. Ashwagandha har jag också. Det ska man också bara ta i omgångar. Inte för ofta. Och kollagen gillar jag ju. Gör du smoothies eller vad gör du? Jag lägger det i smoothies eller kaffe. Just det, för det är ingen smak på dem. Nej. Är du känslig för sådana saker? Nej, du är inte det. Nej. Så länge jag vet att det är bra för kroppen, då kan jag då kan vad som helst. För det här har jag försökt med. Och du tycker det är äckligt? Jag tycker det är gott. Nej, är det sant? Alltså. Det är lite äckligt för du vet i Last of Us. Det här mushroomsen som de pratar, som håller på, de kallar ju, eller det är ju cordyceps. Det är liksom det här man bara... Så jag tänker... Nej, alla blir mushrooms. Eller alla blir... Vad blir alla? Alla blir zombiesvampar är det väl? Ja, det är Och då är det här. Då är det den här mushroomen. Exakt, jag bara snart. Nej men det är det, nej inte lion's mane, cordyceps. Det är det de säger så här, the cordyceps is there liksom. Man bara okej. Så. Men gud, så man kan bli en sån? Jag vet spännande inte. Hela jorden är väl gjord av allt. Det ska ju vara mushrooms överallt. Nej men jag tror på det här. Ja. Alltså, jag tror att det är, men är det här också liksom örtagubben? Ja.
Alltså Smak och jag sök är örtadubben. väldigt intresserad. Jag tycker sånt här är jättekul. Är din man likadan? Nej, han tycker jag är sinnessjuk. Och alltså, jag får inte honom att ta någonting. Jag bara, snälla kan du ta det här idag? Nej, han bryr sig inte. Ja. Jag känner att man behöver en cocktail för att bli pigg. Vad skulle du rekommendera då? En cocktail för att bli pigg. Det är mitt största. Pigg. Då är det Lion's Mane. Åh nej. Lion's Mane är jättebra. D-vitamin, droppar ska man ju ta. Det här ska ju vara väldigt bra, såna här omega-3-oljor liksom. Just det. Och speciellt när man inte äter så mycket. Och Man får inte i sig så B-vitamin, mycket. B-komplex rekommenderar jag jättemycket. Det ska liksom få upp... Pigga upp. Kul. Det är så mysigt. Alltså det är verkligen jag älskar att sitta där. Det förstår jag. Och det är så lummigt och liksom lugnt här. Kan inte du berätta lite då? Jag tänker för de som inte vet vem du är och så. Vad du gör, vad du jobbar med och vad som gjorde att ni bodde utomlands till exempel och så vidare. Du kan ju ta det från liksom start. Yes, start. Vart gick du i skola till? Ja, okej. Exakt. Ja, så jag föddes i Norge och så flyttade vi till Monaco och där bodde vi några år, which was a very konstigt ställe. Det? Väldigt konstigt ställe. Alltså, min mamma sa, för jag hade äldre syskon, när de började leka med Barbie så bara, vi ska till kasino. Hon bara, okej, nu tror jag det är dags att flytta hem. Så flyttade vi hem, vi bodde där i kanske 6 år. Ja, var det här medan du gick i skola då eller? Jag gick på engelsk kindergarten. Jag vet inte om jag gick ettan där eller något. Jag var väldigt liten. Så jag flyttade hem när jag var 7 tror jag. Det var jättespeciellt, alltså det var ju jättekonstig värld, liten värld. Om vi lekte på gräset så kom ju Guardia Sevilla bara no. Så det var så här, det var inte, I don't know. Det är inte så kul för barn. Nej, exakt. Nej. Det var inte så här. Så flyttade vi till Norge. Sen drog jag till boarding school när jag var 13 till England. Vilket jag älskade. Tyckte det var så kul. Hade jätteroligt. Och så drog jag faktiskt 1 år på boarding school till Sigtuna i Sverige. Och det var därför jag träffade väldigt många svenskar. Och då gick jag fortfarande engelsk linje, för de har ju det där. Men då lärde jag mig ju lite svenska liksom. Och därifrån drog jag till London och började musikskola. Ganska tidigt, en musik, och då bodde jag där och då kom Daniel som jag hade då lärt känna där några år efter. Och så, då bodde vi ihop som vänner liksom, alltså inte som alltså studenter, vi bara bodde ihop. Gick han också något sånt? Eller? Inte musik, nej han gick till business. Och så jobbade jag med musik många år där. Och alltså musik har alltid varit sjungit och skrivit och hållit på. Och så flyttade vi och så blev ju vi ihop. Det är svårt det här. Tidslinjen är svår. Alltid svårt. Ja. Sen blev vi ihop och då bodde vi i London några år till. Och sen flyttade vi till Sverige. Just det. Så musik är det du alltid har hållit på med? Ja, så musik är det jag alltid har hållit på med. Och jag gjorde ju lite så här blogging innan. Jag bloggade på Stureplan. Alltid så här lite sånt här och lite social media och sånt. Men jag har aldrig varit så här superduktig på att göra massa samarbeten. Men hur blev du liksom en profil? Det var nog när jag var typ bloggade lite när jag var jätteung och så fick jag någon så här, det var så här fashion paparazzi på Stureplan. Rebecca Stella typ hade hittat och bloggade jag där. Och så slutade jag några år och så började Instagram och då la jag upp så här outfitbilder och sånt. Folk gillar ju liksom kläder och looks och sånt och jag har alltid älskat kläder. Och så då jobbade ju Daniel med ett smyckesmärke som hette Crow's Nest som blev väldigt stort inom så här kändisar och han gjorde massa så här Vogue-grejer och Disney-kollektioner och så då reste vi runt ganska mycket med det. Så då liksom jobbade vi lite på en annan kollektion som vi startade som heter Raven som var bijou, inte fine jewelry. Som vi startade ihop, som vi hade i några år. Sen kom corona. Då blev det skitsvårt. Då var det bara allt kaos. Och så startade vi aldrig upp det igen. Nej, men har han kvar det andra? Nej, han slutade också för att det var ju fine jewelry. Och det blev också lite svårt för att butiker slutade köpa in. Och det är jättedyrt att liksom producera sådana grejer om inte butiker köper in.
Så det typ rann ut i sanden också. Men på sidan har jag då alltid jobbat med musik, skrivit, åkt in i studion, hållit på, giggat lite privatgrejer här och där och liksom hållit på. Och så Skriver du något till andra? Eller? Ja, ibland har jag gjort det. Jag är jättemycket i studion och skriver och så hoppas man väl alltid liksom på att det här blir en hit. Och den här, liksom, det är liksom, men det är min passion och det är det jag älskar att göra. Det är inte så lätt att tjäna pengar i musik. Nej. Det är jättesvårt. Alltså, om jag skulle göra ett privat gig och lära mig 40 covers så tjänar jag mindre än vad jag gör för ett influencingjobb. Ja. Så det är ju ganska liksom, sjukt. Ja. Men man gör det ju för att man älskar det. Liksom. Och, men gillar du att sjunga själv också? Älskar. Alltså, det är det bästa jag vet. Det är min största dröm, att kunna sjunga. Ja, det är så. Alltså, jag älskar det. När jag ser någon på scen och tänker jag så här, de måste må så jävla bra när de står där. Man så att alla bara står där och bara wow! Och så får man stå där och kunna sjunga. Ja, men jag blir ganska nervös. Men det är ändå så värt det. Även om man blir nervös och sånt så är det så jävla kul. The satisfaction. Det är so nice. Sen så blir man typ lite tom efter när man inte har, om jag inte har något gig bokat eller någonting som kul vart jag ska få göra det. Eller, liksom. Så det är verkligen... Men vart ser du själv då om några år? Vill du fortsätta med musiken? Ja, gud ja. Alltså jag har ju typ en EP klar som jag hoppas på att få släppa efter sommaren nu. All that glitters ain't gold, but the dollar sign never gets old. Hur, när, med vem, skivbolag, allt sånt där är ju alltid lite svårt. Jättesvårt i branschen. Det är 100% någonting jag alltid kommer göra. Alltså jag kommer aldrig liksom sluta med det. Nej. Och Instagram och så? Instagram, nu har jag liksom precis sagt ja till ett jobb och det har jag inte gjort på länge. Så nu ska jag göra ett samarbete. Alltså så det är lite så här, jag har varit lite av och på. Speciellt sen jag blev mamma. Jag älskar Instagram, jag tycker det är jättekul. Och speciellt när man liksom är in the flow av posting och lalala. Men när man kommer ur det, det är så svårt att komma in igen. Jag vet. Man bara... Okej, vad ska jag ta bild av? Shit. Alltså, så det är liksom, det är någonting jag säger till mig själv hela tiden. Så här, börja igen, du älskar det ju. Alltså, så här, och jag tycker det är så kul. Men tror du många följde dig för din stil? Ja. För du har ju väldigt cool stil. Ja. Och mycket liksom roliga, alltså du har ju väldigt mycket kul för dig. Ja, jag älskar färg och crazy och så här. Jag älskar att liksom uttrycka mig genom kläderna. Och det har alltid gjort. Och jag tycker allt går hand i hand liksom. Musik, det är liksom ett skapande. Det är ett skapande. Jag älskar kläder. Jag är så pepp. Vart har du din garderob? Här nere. Den är här nere. Ska vi gå dit? Ja! Älskar de här fåtöljerna med små... Ja, de är faktiskt från, de är jättegamla, det är från mina föräldrar. Som jag frågade om jag fick. Och de bara absolut, kör på. Så, väldigt många är så här, de där hade inte funkat hemma hos mig. Man bara, nej, okej. Försöker du säga att de är fula? Det var, de är coola. Yes, jag var då. Och den där soffan faktiskt, som också är lite så här 80s, du vet, med the tassels. Men jag älskar ju sånt där. Alltså hur gör du liksom när du inreder? För det är ändå mycket unika saker. Men typ den där lilla Chinese Dragonen, den har liksom varit i mitt flickrum sedan jag var liten. Alltså den är med mig överallt. Alltid. Jag älskar den. Den bara gör mig lycklig. Och det där typ askfatet ser också helt coolt ut. Ja, det fick jag min syster. Hon är ju inredningsarkitekt, så hon är ju superduktig. Och mamma är superintresserad. Så att det är så här, och mamma har alltid jobbat lite med mode och sånt. Så att vi gillar form och färg och liksom. Och där spelar du lite eller? Ja, men det gör jag bara om jag skriver, för att jag skulle aldrig klara att typ stå på scen och sjunga. Alltså det är 2 saker samtidigt. Omöjligt. Har du en specifik liksom, genre på din musik eller kör du olika? Jag gör country. Och jag gjorde det innan det blev jättehett. Mamma, men nu blev det så hett. När jag kom till Sverige så hade jag liksom ett möte med skivbolag och de bara, men ingen lyssnar på country. Va? Hur ska du göra det här? Alltså det går ju inte. Nej. Och sen nu, boom, 8 years later, enda som är på listorna. Men men det är kul för mig. Det är nu jag måste bara, come on, lyssna! Så, nej, exakt. Och här var ju då egentligen det vi tänkte skulle vara vårt sovrum. Det var här vi började med att sova. Då skulle Rive bo där.
Sen så kände vi att det var lite långt ifrån varandra. Och man bara, och så sliter man, så springer man på natten och lalalala. Så att nu har det här blivit ett gästrum. Plus då att jag har mina kläder här. Då har jag ett eget badrum här. Oj, vad trevligt. Så hit går du. Ja, här går jag. Och tar din egen stund. Ja. Dit ska vi gå in. Ja. Men här är då din garderob. Ja. Är den så Oj, färg? gud. Här hade jag då glömt, för jag testade byxor innan. Jag bara, vilka ska jag ha? Så där hade du glömt dem. Är du ordningsam? Väldigt. Är du ordningsam? Ja, väldigt. Jag älskar att organisera. Hur ser det ut här då? Oj, du har ju så mycket kul grejer. Jag älskar att det är så mycket färg. Jag sparar ju på allt. Jag har du gör ju liksom, jag tycker att allt har en mycket liksom vintage och liksom så här, det här är typ min mammas vintagejacka. Ja, men det är massa grejer som jag liksom, jag har svårt att get rid of stuff. Jag är så imponerad när man har så mycket färg, hur man liksom sätter ihop en liten... Mammas vintagejacka. det är så fint. Massa sånt här. Den här liksom vintage. Du har fått massa mamma. Väldigt mycket. Och så lite fina väskor där. Men det är ju ändå så här, det är ju inte överfyllt. Nej, jag är väldigt, jag gillar och jag gillar här typ har du liksom några få plagg bara. Ja, jag gillar typ att ha lite plats. Men får du plats med alla kläder här? Yes, alltså man tror att jag har mycket mer än vad jag har. För att när jag flyttade nu så sålde jag jättemycket grejer och gav bort. För att jag kände att, vet du vad, det är så mycket jag inte använder. Och jag vill bara ha de piecerna som jag liksom verkligen använder och kommer vilja spara och ha sen. Jag typ halverade min garderob. Vilket var sjukt att du kan ha så här städat. Jätteskönt om jag ska vara ärlig och ha mindre. Lite skor. Jag gillar ju glitter och liksom. Ja, du gillar glitter ju. Yes. Och så väldigt inte glasögon, väldigt mycket sånt. Ja, det har du lite mer av. Vintage-grejer. Men ändå, det är så. Jag tänkte att du skulle ha liksom överpackat. Ja, man tror det. Men det... För du har ju ändå så mycket olika saker på dig liksom. Mysigt. Så här är ett litet gästrum då. Här är ett litet gästrum. Härligt. Det måste vara scary att ha ett barn som ska springa Ja, i den här jag är lite otrygg med det. Men det är därför jag har den här babygrejen. Jag köpte den nyligen på Dusty Deco. Är det Dusty Deco? Den är så fin! Men de gjorde den som en sån här one-off grej. Och jag blev så kär. För alltså, den här var ju otrolig. Så det här var ju då egentligen ett gästrum som vi nu gjorde till vårt rum. Men det är typ mysigare för oss att ha det här lilla uppe liksom när vi kommer upp. Och här är här har Daniel, det började med att jag hade kläder här också. Så fick jag rensa det och nu har Daniel, och vi blandade allt var kaos. Nu har Daniel sina kläder här, allt här uppe och sina grejer i det badrummet. Så har varsitt. Men gud, han har mycket ska vi se på hans eller? Ja, ser det. Han är ännu mer pedantisk än mig. Han är typ gal. Men det är typ obehagligt, man får ju inte... Ingenting får ligga framme liksom. Han bara går, det enda han gör är städa. Alltså stackars River, han bara... vi vill ha hjälp, jag har någonting. Exakt. Så han är very organized. Och fint, där har ni en liten bild på er också. Och luftrenare, väldigt viktigt. Såklart för dig. Väldigt viktigt. Alltså jag är ju rädd för all toxins. Alltså så här environmental stuff och så här massa pollen och nej, det ska vara rent. Det ska vara rent. Det ska vara rent. Ja, och hemmet är rent, det ser jag också. Här har Daniel städat. Exakt. Det var så roligt i morse innan han och River drog. Han bara, nu har jag städat allt så du kan fokusera på dig själv. Och det var liksom, allt var perfekt. Ja, det var så gulligt. Det var ändå faktiskt. snällt sagt av honom. Här har vi ett till badrum som egentligen skulle vara mitt från början. Men det är så konstigt när man flyttar in någonstans. Man tror något och så blir det bara annorlunda feng shui och så var det typ najsare så. Och har det där nere. Ja. Så han har det här själv? Yes. Eller alltså jag badar ju här med River varje dag. Men liksom, Men jag aldrig. Nej exakt, nej här får man inte gå in. Här har han sin egen lilla shampoo-serie också då. Ja, exakt. Men du, den gillar jag också. Ja. Den ger mycket volym. Ja. Och den luktar ju så gott också. Jag tycker den är jättebra. Och Daniel lite... Han har grejer här. Ja, men här har han inte... Tycker du inte det här är tillräckligt bra? Nej. Jag känner att för att vara pedant så måste han tycka det här är lite jobbigt eller? Nej, kanske han är inte. typ lite dålig med sånt där. Men just använder han mycket beauty? Nej.
Och här har vi River. Lite River-grej. Ja, jag älskar den där. Den är Oddwood. väldigt god. Jättegod. Oddwood. Gud vad fint med den här. Den älskar jag. Jättefin. Och det här gröna. Och det här är väldigt bra selfie-ljus. Ja, det kan... Oj! Jazz this up. Ursäkta. Alltså, Här kan du stå och Ja. liksom ta fina bilder. Här ser man ju riktigt snygg ut. Ja. Man har chock när man går ut. Så alltså, Exakt. Och så här- har vi då Rivers rum. Här är Ja. sötisen. Är det så städat också? Eller är det Ja. pappa som har städat? Nej men det är städat, men han har lekrum där nere. Det är Ja. därför, så han är bara här på kvällen. Typ. Ja, men går han till sover fader. här. Han sover här. Men det är ganska smidigt för att det är egentligen där nere han är. Och så kan man liksom använda det här som gästrum också. Ska vi kolla på hans lekrum Ja. också innan vi går till Yes. badrummet? Och Ett till badrum. Ett gästtoalett. Gud vad trevligt att ha 3 stycken toaletter. Hur stor är den här lägenheten? Åh gud. I don't know alltså. Gud jag vet inte. Och här är det Här har vi massa yttergrejer. Här är inte så organiserat. Nej, men skönt liksom, att ha så här. Du har mycket jackor Jag har kanske? väldigt mycket jackor i källaren också. Ja. För det är det som jag tycker tar mest plats. Ja, det gör ju det. Och här har vi då lekrum. Här har vi då lekrum liksom. Och egentligen ville ju jag ha det här som walk-in. Men jag har inte hjärtat. När han vill typ flytta helt upp dit, då får det här bli. Men tänker ni att ni ska bo här? Ja, jag vill Forever. gärna det. Daniel är sån som vill alltid byta allt och fixa och trixa och bara nu hus och ditten och datten. Men jag är så nöjd. Han jag vill skaffa ett hus. Ja, och jag vill jättegärna bo kvar här. Först såg jag ju det här. Ja. Är det en infra... Det är en infraröd bastu. Fy fasen vad trevligt. Den här har ni gjort själv då? Ja. Den satt inte här. Ja. Hur ofta sitter du där? Väldigt ofta. Ja, du gör det? Ja, alltså jag är besatt. Detox. Nej men den så ofta jag kan. Men jag känner typ mer än 4 eller 5 gånger i veckan blir för mycket. Ja. Men jag hade kunnat göra det varje morgon. Ja, det Eller har- kväll. För att det är jätteskönt på kvällen. Varva ner. Liksom ta den och du sover ju som en bebis. Ja. Liksom, du sover så bra. Och, Men det här var ju en perfekt... alltså, den ja, var inte man så behöver stor. ju liksom Nej. inte mer och det är ganska nice för då kommer ju värmen upp fort och så liksom sitter du där och så jag sitter ju typ bara en kvart 20. Ja. Bara, och Vad så, kör du oftast för ljus? Rött eller blått och så tar jag typ en kalldusch och då är jag Och sen lägger du dig ja. och sover. Kalldusch tar jag inte på kvällen, det är bara på morgonen. Och så Ja, det- för annars blir du för ja, pigg igen. ja. Okej, Okej. då börjar vi. Ja. Okej, jag vill först veta dusch. Dusch. Har du något där inne? Det sjukaste av allt som jag såg att jag har ingen duschsåpa för det har jag inte köpt. Den är tom. Aha. Men Vad brukar du ha? just nu jag brukar typ köpa lite olika. Typ på apoteket ganska lätta utan doft, så här, AK och sånt. Just det. Men jag älskar den här, så här body polish scrub som jag tar på kroppen. Med alger och sea salt. Vart köper du den här? Örtgubben. Älskar. Sponsrad av Ja, Örtgubben. exakt! Och så älskar jag att ha sån här Epsom salt i badkaret och ligga i och bara... Just det, det är också så bra ju. Väldigt skönt. Håret då använder jag just den nu för att jag har den. Ja. Alltså det är inte så här, jag är ingen jättehår, alltså jag är inte så duktig på sånt här. Men du är inte. Nej, inte alls. Så jag använder den och den för att Katta, min frisör, har gett mig det. och så den om jag känner att jag är lite orange. Ja. Och that's it. Eller så ibland tar jag den där Volume Ozzy också. Ja. För den tycker jag är jättebra. Ja. Ja, den är, skulle ju säkert inte de tycka Nej. var lika. Bra. Är det väldigt inte bra för håret? Eller? Alltså så här, det är väl att de där är ännu mer vårdande och liksom har mer grejer. Men man gillar ju de där schamporna ibland för att de också blir så luftiga och bara doftar gott. Och... Är det typ som junk food för håret eller? Nej, det skulle jag inte okej. Men för någon som bryr sig väldigt mycket Ja, som ja, du, ja. så kanske du ändå ska köra någonting sånt. Men du är du väldigt inne på liksom clean beauty i övrigt? Nej. Eller? Nej, alltså där, för att jag har liksom inte känslig hy och Nej. har aldrig haft och egentligen inte varit så duktig med min hud. Alltså det var väl typ senare åren jag började tvätta av mig sminket liksom. Ja, jag var en sån.
Så jag är absolut ingen så här beauty obsessed med det. Men såklart att jag gillar inte så mycket parfym. Nej. Och jag gillar så här naturliga body lotions och sånt. Men så här med huden, jag liksom har hittat det som jag tycker funkar på min hud. Men jag är inte så här jätterädd för om det har en doft eller något sånt liksom. Gör du mycket behandlingar? Nej, inte alls. Alltså jag går ju och gör liksom så här lite piff och puff, alltså så här botox och sånt, och då går jag till Neha på Shapeby. Tycker hon är jätteduktig. Typ slutade göra fillers och sånt för några år sedan bara för att jag tyckte att man blev typ ganska inflammerad och gillade inte. Det blir lite plufsigt. Det blev det och tycker typ att man får bättre hud när man inte gör sånt där. Men botox har jag gjort ibland. Jag gjorde till och med botox nyligen på grund av allt det här med tänderna fick jag det av neurolog i huvudet här och här för att jag hade så mycket smärtor. För att det skulle liksom lugna. Vi hade nervskjutningar och det blev man väldigt så här. Det skulle jag inte göra om tror jag. Och så, men ja, lite sånt. Men hudmässigt har jag gjort Dermapen, det tycker jag är bra. PRX, bra. Men jag går inte ofta. Nej, alltså jag har inte gått på ett år. Nej, så du gör det någon gång när du känner för det? Exakt. Ja. För du är väldigt fin. Tack. Hy. Men du har aldrig haft problem hy kanske? Jo, jag hade en period när jag var jätteung, alltså typ 15-16 var det jag hade ganska mycket. But that's it. Ja, men så tonårs hy. Ja. Liksom. Okej, ska vi gå igenom hur din rutin ser ut? Ja, så den är ganska basic. Jag sminkar av mig med den, tycker jag är jättebra. Får av allt liksom, ögon och allt. Tycker den är väldigt cleansing skön. oil. Jag har ganska, alltså min hud kan ta av jättemycket olja. Okay. Efter den tar jag nu det här märket. Som det här är ju något nytt. Ja, Save. Och det här gör jag faktiskt ett samarbete med nu som jag ska spela in imorgon. Och det här är väldigt bra. Alltså riktigt bra. Jag har testat det nu i 2 veckor. Jag älskar det. Nu måste jag tänka då. Är det här väldigt så... Hon som har gjort det är en dermatologist. Och det är väldigt, väldigt bra grejer. Jag ser alltså den här hyaluronsyran tycker jag är jättebra. Så det är en hyaluronsyra och det här är oil drops. Och de tycker jag är jättebra. Jag har lite fler grejer från det. Men det här är de jag har fastnat för. Det här är de jag bara wow. För jag har hört ganska mycket om det här varumärket på senaste. Så att det känns väldigt spännande. Men är du en sån då att du kör liksom lite av det du får hem? Ofta, eller lite, alltså jag är ganska så här. Och så är jag fast. Nej, och så är jag lite så här om någonting är slut så kan det ta mig väldigt lång tid att gå och köpa det även om jag vill ha. Typ den här är jag ju besatt av. Men den var slut och då tog det flera månader tills jag bara den här är det bästa som har hänt. Den här är helt sjuk. Nej, alltså jag tycker den är något av det bästa som finns i hudvårds... Alltså, det här är den jag inte kan leva utan. Har du testat den här nya? Den testar jag nu, men den kommer jag ju köpa. För den var sjukt. Den var ju helt sjuk. De säger botox på den var riktigt bra. Alltså den ska jag köpa ASAP. Det ska ju vara botox. Exakt. Det är ju någonting som till och med ska kunna gå in på liksom musklerna och lite få dem att slappna av. På liksom det yttre. Wow. Och de har ju sett jättefina resultat på det. Men gud, det här är så fint. Du är verkligen jätteordningsam. Ja, men jag är lite weird sådär. Jag gillar ju när saker är fint runt mig. Alltså så jag mår bra av det. Alltså om jag har det messy så blir jag så jag blir så äcklad av mig själv och jag blir så nej, jag gillar när det är fint. De här var så fina. Tack. Alltså små snäckor. Ja. Kör du det här på kroppen? Ja, älskar. Älskar. Just den här, visst har de massa olika oljor? Den är jag besatt av. Överallt. Luktar den gott? Överallt. Ja, jag bara tycker den är så fräsch. Den luktar riktigt så örtigt. Och jag tycker att huden blir så fin. Men, och då gillar du att känna dig lite oljig? Alltså jag kan bada i olja. Alltså jag är en olja. Jag hatar ju att känna mig oljig. Nej. Jo. Alltså jag tar ju olivolja på hela mig och går in och sätter mig där. Alltså det är det bästa jag vet. Varför olivolja? Det är bra för huden, eller MCT-olja. Det är så här massa antioxidanter och vitaminer och Så har du koll på det. Är du så här brun? Nej, det här är en spraytan för att jag var också så här, jag är lite gulned här från operationen och jag trodde att det skulle hjälpa att täcka det, men det var ganska, så jag är kanske lite för brun. Men du är så brun alltså. Jag tyckte jag var lite brun. Jag spraytannade mig igår. Jag brukar göra det ibland om jag ska göra något liksom. Men du har kul här i? Tamponger. Du har liksom, är det här det du... Här har jag mer grejer då. Här är du med. Vad kör du för? Kör du ingen kräm? Den har jag precis köpt. För att kräm är också lite så här.
jag gillar att byta ut det. Och nu hade jag hört så mycket bra om den så jag köpte den. Och den tycker jag är jättebra. Jag är supernöjd. Dyr men bra. Jag har typ ofta bara en serum och en kräm. Så that's it. Och då behöver du inte så mycket liksom. Men här har du något skoj. Dels så har du en sån torrborste. För att ja, jättebra. Alltså jättebra. Jätteviktigt för mig. Väcka lymfsystemet. Så här liksom så. Alltså, innan dusch eller på morgonen bara. Alltså även innan jag duschar. Även om jag inte ska duscha, om jag ska någonstans så kan jag tycka att det är skönt att bara få igång blod. Och bara stå liksom. Cirkulationen. För att få flöde upp här i och med att jag hade så här mycket inflammation här. Så jag vet inte om det är för att jag hade så mycket problem med och infektioner och grejer. Att jag blivit så hälsobesatt. Det kan det vara. Men nu är jag liksom... Har du alltid haft så med tänderna eller? Nej, det var börjat... sen oktober har det varit jobbigt. Så har jag liksom hållit på med det här och haft infektioner och opererat. Så det har bara varit väldigt ont framförallt. Extremt ont. Och då vill man hitta allt som kan göra få en att må bättre. Här har du en jätteroller. Ja. Är det för kroppen eller? Kör du den jag kör den typ här och lite i ansiktet och sånt. Men jag älskar ju en sån. Och hit, alltså de här. Såna där. Ja, såna här. Lite såna här små under ögonen. Men jag tycker det bästa man kan göra är ansiktsmassage. Jag har typ 10, alltså nu har jag inte gjort det på ett tag. Men det finns en 10 minuters massage som jag sparat på Instagram. Som en tjej som jag gör typ ibland och den tycker jag man ser stora resultat på. Du vet såhär när du liksom går in och masserar och lalala med händerna. Liksom. Det tycker jag gör stor skillnad. Rent puffy och sånt. Och sen är det här skönt bara för att man kan så snabbt kicka igång lite. Okej, och har du något mer här då? Här är grejer du liksom testar lite. Och så den till kroppen, till oljan. Då brukar jag liksom dra så här så att det kommer in och får cirkulation. Den tycker jag är jättebra. Är det där lite mer kroppen? Ja, och så alltså det här är någonting min mamma alltid använt. Som det luktar så tryggt. Jag tycker den är så trygg. Det är så mysigt. Jag tror många känner igen sig. Så jag bara tar alltid den ibland och bara, den är fräsch. Precis som Andrea så vet ju ni hur mycket jag älskar den här Bioterm-kroppskrämen. Och den här delen av videon är ett samarbete där jag ska visa några av mina favoriter. Först ut har vi en av mina absoluta favoritmasker från Kiehl's. Den här är fullmatad av fukt och jag älskar att sova med den. Konsistensen är tjock och du får massa glow. Sen har Bioterm lanserat en ny återfuktande kräm och kolla in konsistensen, jag har aldrig sett något liknande. Den återfuktar huden, ger massa vitaminer och glow. Sen Luminous Silk från Armani, det är ju en av mina absoluta favoritfoundations, alltid varit i alla år. Och sen Bye Bye Under Eye Concealer från It Cosmetics. Den här är tjock så värm upp den, men den täcker verkligen utan att creasa sig. Det är en stor favorit och den är vattenfast. Och sen såklart All Nighter från Urban Decay för att sätta sminket och den här ger även extra glow. Sen älskar jag alla YSL-paletterna. Den här rosa är så fin. Jag älskar att ta på bara så här lätt med fingret för att få lite skimmer och sen så går jag in med lite extra färg utsidan av ögat bara för att skapa lite mer form. Sen brun mascara från Lancome. Har ni inte testat det så gör det. Ger ett så mjukt och fint intryck över ögonen. Den här nya parfymen från YSL, också en sån favorit den här tiden när man vill ha lite mer fräsch parfym. Och så här blev looken och alla produkter är ju som vanligt länkade här under videon. Och jag älskar när man får en så här lätt, soft och lite rosig look. Den här scrubcreamen, den kan jag typ inte leva utan. Den här tycker jag också är helt otrolig. Den kan jag faktiskt Men kör du det i ansiktet eller? Ja, så typ nästan varje dag. Ja, det gör det. Jag tycker den gör stor skillnad på min hud. Ja, men man får verkligen bort alla liksom döda hudceller och sånt. Den här tycker jag ju då är jättebra. Ja, älskar. Ska jag ta den varje dag? Det kan du göra. Ja, för jag gillar det, men jag tänkte är det mycket? Nej, den där är ändå så mild så att du kan köra varje dag. Så den känns som en riktig ikon. Under smink ibland. Den här var en stor favorit innan jag hade köpt tillbaks den. För jag blandar inte de två nu. Jag tänker det är mycket C-vitamin. I don't know. Ja, just det, för att det är det i den här. Jag vågar inte heller blanda C-vitaminer. Nej, det är det. Men den här är väldigt bra alltså. Jävla stor flaska. Ja! Alltså. Men och här har du också... magnesiumolja i badkaret eller typ blanda med body lotion eller den för att typ få in lite extra magnesium. Jag har aldrig sett att det finns magnesiumolja. Det är jättebra för ärtagubben. Yes. För att... Det blir ett besök på ärtagubben.
Alltså det är så sjukt. Det är där du spenderar stor del av din tid. Och sen har du lite hår och grejer. Ja, så den här tycker jag är väldigt bra. Jag är ju då inte så duktig på sådana hårprodukter. Men den här tar jag i håret. Det tycker jag du ser stor skillnad på. Den blir jättefin. Vad tycker du? Testar den här? Älskar, my god, den här är ju genius. Jag vet. Alltså, det här är bästa. Jag vet att det inte blir sådär pudrigt. Den är fasen det bästa torrschampat. Det var min syster som köpte till mig. Jag bara, den är ju helt otrolig. Den är helt otrolig. Också lite såhär, någon salt magnesiumolja. Tycker jag är jätteskönt om du har liksom såra muskler eller tight. De här ibland, jättebra. Älskar, den där tycker jag jättemycket om. Den där också, liksom om man vill ha lite, om jag inte kör brun utan sol. Men kör du ofta spraytan eller? Nej, jag har massa såna här där nere som jag gör nästan mest själv. Nej, exakt. Nej. Den här är också väldigt bra. Alltså, jag älskar tan. Alltså det ska tärnas. Ja. Den här är också jättebra tycker jag. Den tycker jag är grym. Den där tycker jag är stark. Den där gör... Jag har inte använt den på länge. Nej, men den är ju kraftfull. Så den är det. Sen var det någon som tipsade om den här, men det blev jag typ jätteröd av. Ja, så den där testade vi hemma hos Rosanna Charles. Jag som går härifrån. Man allergisk. Nu kan sminket ändå ta upp det. Men du kommer känna typ snart att du börjar sticka till. Ja, det var hon som... Min hy höll på att brinna upp. Det var hon. Jag bara, hon säger att hon får världens finns. Jag bara, okej, I'm gonna go. Alltså jag var så röd. Kommer du ihåg Elin när jag satt och var så, det kliar, det sticks. Vad sjukt, exakt. Och hon bara, nej men kör den. Och man bara, den var lite för stark för mig. Ja, där ska man nog ha ganska tålig. Ja, verkligen. Nej, alltså det stack så mycket på min hy. Men sen har du liksom ett helt... Här har du mycket tänder. Alltså min kvällsrutin är typ en halvtimme tänder. De här tänderna. Nu måste jag ju skölja hela min mun med det för jag har stygn över hela här. Då är det någon äcklig sån här lösning. Alltså det är jätteäckligt. Men ja, alltså gud vad det plax och hålls på. Ja, det hålls på. Nej, så det här är bara mun. Lite så här. Men är du då duktig, för du som gillar antiinflammatoriskt och så, håller du på att skrapa tungan och sånt för att det är ju också viktigt. Och gurglar olja och... I do it all. Folk som säger det här med barn att man inte har tid. Du tar dig ändå tid. Okej, ska vi kolla nästa låda eller? Innan det här är liksom inte så spännande. Men här har vi mina liksom lite random stuff. Det här är så jag har gjort håret sen jag var forever. Med såna här heated curlers. Älskar. Den här är ju då från 60-talet. Jag ser det. Alltså det här är den äldsta Babyliss-lådan jag sett. Men den funkar lika bra eller? Den är jättebra. Alltså de ser ju likadana ut nu fast de är svart. Men det är så jobbigt att resa med de här. Jag vet. De tar liksom så mycket plats. Men de är ju sjukt bra. Ja, de är så bra, man får sån volym. Då bara lägger upp dem lite. Ja, är det här typ att jag tar en sån... Nej, gud. Det är otroliga. Alltså, otroliga. Jag trodde först att Hairtalk var ditt märke. Nej, men det kan man ju tro. För mitt namn. Men Louise, min bästa kompis, det är hon som har Hairtalk i Sverige och BHBD. Okej. Så jag jobbade ju med det. Ja, det var det. Okej. Otroligt nöjd med de här. Jättebra. Har du allt eller liksom? Nej, jag började typ 2 år sedan och nu kan jag ju inte leva utan. Nej, jag vet. Alltså, det är ju liksom just för att det sitter. Att du stylar det och så kan du gå en vecka. Nej, bara lite torrschampo och så. Ja, varje dag är det bara fint. Ja, det är så jävla skönt mot sitt eget hår som inte blir något. Ett eget hår. Du fönar det, det är liksom det sitter ju inte. Nej, jag vet alltså, det är världens rakaste hår har jag också. Nej, jag med. Men kör du det här också? Typ speciellt i toppen eller här framme liksom, för att försöka få lite som att det är blow-dryat. Men sover du mer på något speciellt sätt eller bara? Ja, jag brukar, det är typ bekvämt för mig, bekvämlighet att jag tar i en liten lös boll med typ en liten spänna eller ett hårband liksom. Jag sover alltid med det upp. Ja, så att då man ska väl inte det med extensions, eller hur? Sova med det upp? Ja, men det är egentligen att man inte ska dra fästena uppåt hela tiden. Men mer typ att du inte ska ha en stram tofs, liksom så. Men det är ju helt fine att sätta upp det. För då håller det sig fint också. Annars tycker jag det bara, om du sover på det, då blir det ju så slitet och rufsigt liksom. Ja. Okej, och här? Och här har vi då lite mer så här
Borste, lite mer parfymer. Jag är då inte så mycket parfymmänniska. Nej, du är inte det. Jag gör typ bara det om jag ska på... Det här är en av mina stora favoriter. Ja, den är jättegod faktiskt. Men du kör det bara när du ska om göra jag ska något. typ på en fest. Ja. Så, typ aldrig. Jag vet inte varför. Det har bara aldrig fastnat på mig. Jag använder inte ens deodorant. Nej, du gör Nej, jag gör inte det. Men har du någon rutin när du går ut ur duschen för håret? Tar du i någonting i det eller? Nej, typ bara den. That's it. Du är verkligen... Jag har ingen hårspray ens. Alltså, till och med när jag är hos frisören och gör en blowdry, då tar jag inte hårspray. Nej, men jag gillar inte Nej, hårspray. eller hur? Jag tycker liksom inte det... Men resinolja är... Olja igen. Ja, olja i håret, på magen, i näsan, allt. I näsan? Ja, det ska vara jättebra för bihålorna. Alltså, ja. Jag har sådana problem med mina bihålor nu. Jag skulle behöva göra någon rensning. Alltså sen sist jag var sjuk. Så är det som att någonting har fastnat i mina bihålor. Ja, det är så saltvattenlösning. det. Alltså så mycket du kan. Med en sån. Ja, en sån ja. Det är faktiskt värt det, för det rensar. Och du blir mindre sjuk när man gör det också. I och med att jag hade de här tandgrejerna så började du med bihålorna. Och jag fattade inte vad det var, så jag fick ta sån här ganska ofta. Och det gör att du blir sjukt torr. För att vigga upp det, för jag hade sån tryck liksom, från där upp där. Så det blir jättetorrt. Jag tar fortfarande den här för att öppna upp lite. Och då måste jag ha olja. För liksom. Och den här är väldigt bra. Alltså nässpecialisten. Alltså verkligen, vad är det här? Jag vill se. Det är saltvattenlösning med aloe vera, för den mjukar upp lite. Den är väldigt bra och lätt att göra. Det är något för mig. Väldigt lätt. Hur gör man? Stoppar Du man bara, in den där? På morgonen. Och på kvällen. Morgon och kväll. Rinner det ut på andra sidan då? Ja. Och du behöver inte ta så länge heller om du bara vill ha en liten så här... Det här måste jag göra. Den är faktiskt grym. Men som lite återfukt. Ja, den är väldigt bra. Här. Alltså mest näs och... Jag är sinnessjukt! Då ska vi hem till nässpecialisten. Ja, så sjukt! Vad har vi här? Här har du. Self-tan. Det kan du. Ja, alltså, jag känner mig inte så fräsch utan. Den här köpte jag nyligen i USA. Den var riktigt bra. Jag gillar verkligen det här märket. Jag visste inte ens vad det var. Jag tycker det är jättebra. Och så är den så lätt att ta på för att du ser, den är ingen färg. Nej. Så men kan tycker liksom... du det är lätt? För jag tänker då blir det ojämnt. Nej, jag tyckte inte det. Nej. Jag tycker den var grym. Och så får man typ lite röd färg av den, vilket är nice ibland. Just det, så att man känner sig lite tan. Ja, lite. Och då är jag oftast tillbaks på den här. Jag vet, man kommer ofta tillbaka till det är den jag använder mest. Den måste. Använder du också lite sånt här eller? Ja, glow oils, yes. Massa. På liksom. Och den bästa glow oilen är ju den. Den där är faktiskt helt sjuk. Oj, vad fin. Jag har aldrig sett den finns. Helt otrolig. För det här finns ju också foundation i samma serie. Ja, den här har jag här också. Men den på hela kroppen. Alltså, oj, vad fint. Ja, den är fin. Kul! Här hade vi ju... Är du duktig på SPF? Jag ser här lite. Nej, men det jag gör är att jag aldrig SPF på kroppen. Nej. Men jag har den här som har 50 i sig. Just det, Cosmetic. Ja, den använder jag nästan alltid som bas. Ja. Att jag tycker du får så sjukt fint glow av den. För den är nästan lite som den här. Exakt. De är lite fet så att du får helt så här jätteglow. Men jag tycker nästan den här är bättre. Och så skönt att du får SPF också. Ja. Så då kan du köra det här innan du lägger på sminket. Exakt. Men jag tycker verkligen att de har lite lik konsistens. Verkligen. Men okej, ingen SPF på kroppen? Nej. Det är skit. Ja. Men du är inte så mycket i solen? Eller? Jo, jag solar. Ja. Jag älskar sol. Sol är jättebra för inflammation. Ja. Men ingen hudcancer. Men så länge du inte bränner dig. Ja. Alltså du ska aldrig bränna dig. Så att jag känner ju liksom, om jag skulle bli röd eller något, det försöker inte bli röd, då har jag liksom täckt till mig eller något. Men jag blir inte så, jag är inte så känslig till solen, så jag vet att alla är lite olika. Men det ska mycket till för att jag du ligger inte en hel dag pressad. Nej, men det har alltså jag kan inte sitta still. Nej. Så det går inte. Nej, så jag du flyger och far all over the place. Alltså, jag är så avundsjuk på någon som kan lägga sig på en strand och läsa en bok. Alltså, nej, du är liksom ute i vattnet och runt. Jag hetsar runt. Är din man likadan? Ja. Så vi bara hetsar runt. Ja, okej, vad ska vi göra nu? Ska vi... det är liksom helt... Oj! Det är någonting... Ja, det hade typ varit skönt att bara bli knockad. Nej, men vi hetsar runt hela tiden. Så på semester, vi sitter inte still. Nej. Ja. Du bara, då kör jag. Du
får gärna ta över showen. Nej. Okej, kör din rutin. Visa mig din rutin. Okej. Du får plocka upp. Okej. Ja, men då tar jag ut liksom de som jag börjar med som bas ibland. Så då börjar jag ofta med en av dem, eller båda, om jag ska liksom bara Den här smacka har jag på. knappt testat. Och jag va? älskar den. Ja, för det här är ju inte den som är Jo, det är det. Den är Jo, det är jättebra den. faktiskt. Det är den. Älskar den. Ja, den rinner Ja, nu. för det är den som blir helt så här glowy. Ja, Älskar. den är superbra. De börjar med. Och så brukar jag ta den. Antingen att jag blandar ut med någon. Den här tycker jag är jättefin. Den är ganska täckande. Ja, det är den. Så tar jag den, concealer, som jag då liksom, det här är en av mina grejer jag inte kan leva utan. Jag tycker att den där är för torr. Ja, den blir lite torr under ögonen. Det är därför man måste lägga jättemycket fukt. Det är därför. Men jag tycker att det är den som liksom täcker bäst. Och jag går liksom, lämnar typ aldrig huset utan lite concealer. Typ här är jag röd, lite här och lite där. Ja. Så det är liksom, den här behöver jag. Det här är Kör min du den go-to. om du skulle bara gå ner och handla eller någonting? Sminkar du dig då eller skiter du? Nej, men det jag ofta gör på morgonen är att jag tar på mig liksom typ den och så lite sån och så duttar lite blush. Ja. Liksom. Jag gör det direkt. Typ. Så känner du Så dig ofta kör jag liksom inte mascara och sånt på dagarna. Om inte jag ska på möte eller jobba. Kör du någon bronzer? Ja, då tar jag den. Duttar liksom, försöker göra någon sorts contouring som jag inte är så duktig på. Men Den där är förlåtande, det är bara ja, smörjer. exakt. Gud vad jag försöker med den. Och så tar jag, och så är jag väldigt så här, alltså jag är inte så duktig, jag tar inte så lång tid på saker. Jag kan inte stå och hålla på och jobba in saker och skit. Det är liksom så här. Så, alltså alltid när jag går någonstans så är Daniel så här. Nej, Alltså, för då är okej, det är linjer och det är liksom, och jag blir så arg. Jag blir så här, rör inte mitt ansikte. Så blir jag så arg så får jag gå och så här, fixa till mig själv. det är inget fel, det ska vara nej, exakt. Men ja, så då tar jag liksom, blandar lite, smack. Jag har typ sminkat mig på samma sätt sedan jag var 13. Alltså jag älskar då att han har städat idag samma så. Nu kan du ta tid till dig själv. Nu kan du ta tid till dig Kanske själv. inte ha massa liv. Den älskar jag. Den är väldigt fin tycker jag också för att den blir lite blurrande typ. Alltså den blir lite fin på huden. Och så tar jag liksom runt så här, alltså under här. Ja, där. Så det var brun. För att få lite lift. Och så alltid, gud, det har jag glömt. Jag behöver ju ögonbryn. Ja. Det brukar jag göra. Är du väldigt... Du är inte jätteblond, eller? Nej, men mina ögonbryn har typ ingen färg. Nej. Alltså jag måste färga dem ofta. Nu har jag inte gjort det, så då måste jag ha dem här. Jag har inte testat sån här brow lift än. Nej. Det är lite sugen på att göra. Men, Jag gör alltid det. Du gör det? Ja, du är jättefina. Alltså det är bara för att lättare forma dem. Då behöver man typ inte göra någonting. Jag behöver göra det. Jag gör det och färgar dem. Då behöver man typ inte göra något. Ja. Då Nej, borstar det man dem. ska jag göra. För att det är liksom också så här, det blir inte alltid så fint när man inte har hört. Så, men det här behöver jag nu. Då kan jag också fylla i med lite sån här in the arches. Så att man får liksom lite så här. Lite små. Den tycker jag då är bra. Och jo, en sak jag inte kan leva utan är lipliner och läppstift. Det är din grej. Älskar. Den här kan jag inte leva utan. Kim K. West, Charlotte Tilbury. Kim K. West, heter den så? Aha. Den här. Jättesjuk form. Alltså här har du kört. Alltså ätit på den typ. Och det här är den här nya. Det är den nya, men den är bra. Men jag blandar ju, lipliners är ju det jag har mest. Och det blandar ju den med, jag har väldigt ofta den här Lip Cheat Iconic Nude. Den har jag haft i 100 år. Den här är ganska bra, den har lite så här tingling sensation. Så man känner sig lite så. Lite plump. Den är ganska bra, det fick jag en kompis. Den är väldigt soft. Men man kan ju också känna att man är typ allergisk mot något. Alltså att man blir lite såhär, wait, okej. Det är det jag tror jag tycker är obehagligt. Ja, man blir såhär, vänta, reagerar jag på någonting? Är det allergisk reaktion eller? Exakt, det är lite på gränsen. Och så den då. Men de här är ju liksom Lite samma. så. Vad körde du för gloss? Eller kör du Gloss kör jag inte. Nej, utan då kör jag du kör läppstiftet. ingen gloss Nej. faktiskt, aldrig. Men Nej. jag borde det för jag är torr på läpparna. Men ja, exakt. Alltså lip oil Ja, den är kan bra. vara något för dig. Den här tycker jag är jättefin som eyeshadow palette. Gud, det är jättefint med lite rosa, lila Och inslag. så om jag ska då sminka ögonen,
då kör jag alltid den här Charlotte Tilbury brun eyeliner. Den är inte så stark så det ser typ inte ens ut som man har en eyeliner, bara en liten skugga. Och nu har jag den här Kaja mascaran som jag tycker är jättebra. Där man kan snurra va? För att få olika... Nej, den är typ så här. Är du säker? Ja. Jo, du kan snurra. Ja, men det har jag inte gjort. Nej, för här. Vadå, ska jag snurra? Men här kan du snurra. Ser du att den Va? ändras borsten? Nej, jag hade ingen aning. Kolla. Här blir den ju rak. Va? Så. Och så om du fortsätter snurra nu så blir den bara mer... Oh my god, jag och hade mer ingen snurra. aning. Okej, vad gör den då? Jo men då är det ju edgy, då ska den ge ännu mer va? What? Elin, kan du det här? Sassy, Den heter ju typ cute, för att man... classy. Så classy, den här ska väl vara ganska basic. Och sen så cute, sassy, nu blir de bara, vad heter det? Mer och mer. Mer och mer. Oj, Ser du? okej, shit! Hur kul? Ja, nu har jag lärt något nytt. Så den kan vara massa olika. Gud vad roligt. Den har jag bara fastnat för. Jag tycker den är jättebra den här. Den är typ tom nu. Men kul att testa när ska de bli större när den är mer. Jo, och då tar jag den här som liner, den och så tar jag den här. Den är egentligen så här, den har brutits av men det spelar ingen roll för att det är den här färgen jag använder. Men det har en annan dubbelfärg, du vet, som det här på andra sidan lite mörkare. Men det är den här jag använder och det tar jag på underlinjen. Och det tycker jag blir lite så här, får lite copper charge metallic. Då får man lite dybd i ögonen. Ja, det är väldigt fint i dina blå ögon. Tack, så den älskar jag. Jag brukar liksom inte sminka så mycket ögon förutom det och liksom, och så den här ja, den älskar jag. Och så tar jag den här. Det här är den eyeshadowen jag använder mest och då tar jag den här färgen. Den tycker jag är jättefin. Den. Så det är den jag använder mest. Med lite peach, kopparaktigt. Och annars tar jag den här om jag ska på fest liksom, för den är lite starkare. Då har jag också en till sån brun ögonliner som jag då gör lite så här med. Ifall jag inte har den copper så kör jag beige under ögat för då får de att poppa lite. That's about it. Alltså jag är liksom inte så duktig. Jag ser något du har glömt. Jo, blush älskar jag. Blush. Den här tycker jag är så fin. Jag Alltså älskar. sjukt nog har inte jag testat den. Inte, Men den är- vilken... vad fin. Sjukt fin färg. Jätterosa. Jätterosa, jättefin. Jag gillar verkligen Swede. Jag använder ju alltid det serumet. Det Ja, tycker det jag är gör det. jättebra. För du har ju väldiga fransar. Tack! Det är den. Den är grym. Älskar det serumet. Så den har gjort jättemycket. Och så det här blushen då. Och så jag vet inte, jag är inte så duktig på att testa så här nya grejer med smink. Alltså jag önskar att jag kunde göra mer röda läppar och tungare ögon och sånt. Men det tar fokus och det är liksom så här, då ska man liksom Men jag tänker också att du gör så mycket kläder. Så då Ja. kanske man bara kan vara jag ganska... är typ, byter aldrig färg på läpparna, byter aldrig färg på ögonen. Nej. Det är det här liksom. Ja, men jag tänker det är skönt och så kan du ställa av kläder. Ja. Mot vissa kanske gör mer med Ja, smink. exakt. Vad har du här då? Då har jag en liten sån här, vad heter det, sån shimmer. Shimmer, för att liksom, highlighter är det. Aha! En highlighter. Så du kan lägga det lite sådär. Ja, så kör jag lite full. Ja, men det där är du. Ja, det är så här jag kan sminka mig liksom. Ja, och så böjer du fransarna. Böja fransarna med den. Den är bra. Hourglass. Ja, jättebra. Ja, men ganska ändå, du har ändå ganska mycket saker. Vad skulle du om du 3 stycken då? Som du bara... Som jag inte typ Ja, exakt. kan Som du leva alltid utan. Det köper. är läppstift, lipliner och concealer. Det här är det jag inte kan leva utan. Nej, de skulle du Det alltid här är köra. jätteviktigt för mig. Ja. Och det är ju för att jag har mycket self-tan så jag liksom inte prioriterar Nej. sånt här liksom. Men då är det här det jag tycker jag behöver. För att få liksom... Jag hatar färgen på mina egna läppar. Så du att, gör de är jätteröda. Va? Ja, de är jätteröda. Så jag liksom måste, den här är alltid i min ficka. Alltså du måste alltid ha någonting på dem. Men jag tänker en grej som är jätteviktig för mig när man har ljusa bryn. Jag tycker att bryn är... Skulle du hellre köra det där än bryn? Jag tror det. Ja. Jag tror det om jag måste välja. Ja, så hade du ändå kört det är läppar. läppar Ja. och det här Vi är väldigt röd här och det gillar jag inte och lite röd här. Så att det måste bort. Ja, det måste täckas lite. Och så måste man ju sätta allting med den här. Ja. Den här tycker jag är otrolig. Alltså den kör jag typ även om man inte har smink. Ja, jag med. Ja, Alltså, den man är vill så bara mista sig. bra. Ja, jag älskar att mista Den med är allt. otrolig. Men den här är otrolig för sminket att det ska sitta. Jättebra. Nice! Okej, nu är det sista segmentet. Du har fått välja 3-4 produkter som du inte kan vara utan. Ja. Och jag har valt några grejer som jag ska testa. Du kan få börja varför du valde de här.
Alright, då börjar vi med MCT-olja. Det kör jag i kaffe. Snabb energi, det ska vara bra för antiinflammatoriskt, ska vara bra för allt möjligt. Jag kör det också på huden ibland, så liksom som en moisturizer. Kan köra i håret, kan köra i näsan, gurglar. Så det här är liksom en multi... Jag kan inte. Nej gud, men snälla. Du måste ha någon god kräm, han älskar att slicka kräm. Men de älskar ju det. Ja. Alltså, så fort man smörjer in Alltså, så de bara... när det är olja då det slickas. Nej, jag vet. Ja, det är gott. Så Ja, men den där här kan du köra liksom... alltså i och med att den går på allt liksom. Så att det här tycker jag är ganska viktigt. Smakar det? Väldigt lite. Ja. Väldigt lite. Så det är en bra, den tycker jag är ganska viktig. Ja. Sen då har vi den här som jag tycker man får helt sjuk hud av. Alltså det blir liksom bara mycket, det blir liksom lite som en så här en mild PRX vibe. Så här väldigt snygg, den tycker jag är bra och då kan jag liksom, då tar jag den över och då behöver jag inte så mycket mer. Nej. Alltså då får du liksom en jätteglowy fin bas. Och så då har jag då tagit den kvällen innan eller så kan jag ta den här över det bara liksom som en liten, över det och det får du också glow av. Så då tycker jag att du inte behöver smink. Nej. Så och där sen är har du så... tagit dina läppar också såklart. Ja, det har jag ju. Man kan ju inte välja allt här, alltså hur ska man klara det här? Ja. Nej, jag vet, men 3 det är ju... Jag trodde inte jag var så high maintenance, men ja, det fanns massa Nej, men grejer man har massa behöver. grejer man behöver. Ja. Ja, kul. Jag har ju några grejer här då som jag ska testa. Och örtagubben är ju mitt första stopp. Ja. Det har jag ju sett. Ja. Magnesiumolja. Ja. Jag tycker ju om sånt magnesiumsalt i badet. Men magnesiumolja måste ju vara jättenice och smörja in och... Väldigt skönt att typ, om du har tränat att ha på musklerna bak på benet så för det liksom hjälper att slappna av och inte så mycket muskelvärk och sånt. Så. Och liksom massera in. Så det skulle jag säga. Och sen absolut min näsa. Alltså, jag kommer ringa dig nästa gång som näs- och tandspecialist. Absolut. Så ska jag börja skölja näsan. Sen blev jag väldigt sugen på det här save. Säger man så? Save. Eller säger man det på norska? Save, men det ska uttalas save. Ja, det är så. För att jag tycker att det verkar, ja men jag har hört mycket om det verkar väldigt intressant. Väldigt bra, väldigt bra. Jättenöjd med Kul. Och sen, inför nästa fylla tänkte jag säga. Ja. Så är det här Glutathion. Vet du vad det gör? Alltså vad är det Ja, liksom? om jag förstår det här rätt så hjälper den här förnya cellerna, alltså typ hjälper den att och detoxa så att du får ut det är den som liksom hjälper på cellnivå att få ut skit. Ja, just det. Och när man dricker och allt som man gör som är, så får man ju i sig massa så då ska den liksom som hjälp på traven. Men jag tycker till och med att när man tar den så känner jag att man får mer energi. Men I don't know. Men körde du det bara om du skulle dricka alkohol eller körde du annars också? Nej, man kan ta det som en liten kur också bara för att få ut heavy metals och mold och allt möjligt skit som finns. Men det kan man också göra, men just nu tar jag det bara ifall jag ska dricka. Liksom. Då är det innan och efter. Kul! Ja. Du, det här har varit superroligt. Jag har fått så mycket bra tips. Ja, och det har var så varit kul att ha dig här. Jag var så glad jättekul. att du frågade. Ja, det har varit Väldigt, så väldigt, mysigt. väldigt kul. Tack snälla för att vi fick komma hem till dig. Tack och för att du gästa. ville komma. Och tack för att ni har tittat, så ses vi snart igen. Tack, hej då!